För här var mitt hus med min nya tv och tittade på Jungle Book. Och så kom det står lite stum. Och så tog jag Jungle Book. Ni måste lyssna på Alice Cooper. Men alltså sen ramlade jag. Och då tog hon mitt poison. Åt upp poison. Sluta prata poison. Prata poison. Vad hände med Alice Cooper? Först så tog det där poisonet mig. Och nästan stiling mig. Jaha. Olagligt stiling annars. Poison. Jag såg en Alice Cooper. Åt upp pappas poison. Jaha. Olagligt äta annars poison. Hon hade upp poison också. Och poison. Åt upp min poison. Jaha. Olagligt äta poison. Nej, vänta. Så det här var poison alltså. Och hon äter poison. Olagligt äta poison. Var är det? Här är poison. Tack. Nej, det här är TikTok. Var det inte det så? Nej! Poison. Alltså det var poison. Vet man om det var farligt poison? Och hon dödade mitt poison. Olagligt döda poison. Och sen var hon upp mitt poison. Och jag hade mitt tipptopp. Olagligt att ha tipptopp. Var det någon mer? Yeah! Hans djur hade inget poison. Olagligt att inte ha poison. Sluta nu med att prata poison. Prata nu! Poison! Okej då. Hur var det nu? Som det är sant så är det så här att det finns en liten pojke. Min namn Alice Cooper. Men Alice Cooper har poison. Och äter upp andras poison. Och stoppar poison i munnen. Och som dödar upp andras poison. Och har någon som stilig poison. Är det sånt poison? Fucking poison. Det är inte sånt poison. Det är liksom bara, det är lite konstigt poison. Okej. Konstigt poison. Skulle du väl ändå kunna fixa? Eller hur? Japp. Vi får då nu letar efter lite poison. Och vi ser någon som har poison. Japp. Här är poisons fall.